Vet ni vad det är dags för idag? Det är faktiskt dags för en Always-vlogg! Den här videon gör jag i stolt samarbete med Always. Bindor allihopa! Nostalgi eller vad? För er som kanske inte har hängt med mig så länge så har jag faktiskt jobbat med Always förut. För några år sedan så gjorde jag hela 7 videos ihop med dem under ett halvår och de blev så himla uppskattade. Alltså jag uppskattade så mycket att ni uppskattade dem så mycket. Nu har jag och Always slagit våra briljanta skallar ihop på nytt. Det har blivit dags för en ny Always-vlogg och idag tänkte jag prata om att keep going like a girl. 2014 gjorde jag en Always-vlogg som handlade om uttrycket like a girl. Om man gör någonting som en tjej, då är det någonting som per definition är på ett dåligt sätt. Hen kastar som en tjej, hen kör som en kärring. Eller å andra sidan, att göra precis vad som helst som en man. Wow! Coolt, stabilt, som en man, like a man up. Grow some balls. Och det här kan man ju tycka är jättekonstigt med tanke på att ungefär hälften av världens befolkning är tjejer, eller kvinnor, eller kärringar. Och om våran identitet används som slang till att göra någonting på ett dåligt sätt, då är det ju ganska trist. Jag tänker liksom inte gå med på det här. Det tål att upprepas helt enkelt, så idag kör vi igen. Men idag tänkte jag prata om uttrycket keep going like a girl. Jag tror att många kan känna igen sig i att man tycker att det är jobbigt att misslyckas. Och liksom inte bara, det funkar inte den här gången. Det var trist, men på det igen. Utan mer, åh nej, allt är förstört, jag kommer dö. Och jag tror också då att det är många som hellre skiter i att ens testa för att slippa denna riskera att misslyckas. Men det här är ju jättedumt, egentligen. Det är klart att man måste kunna misslyckas ibland. Och det är just det här som Always och jag vill ändra på. Keep going. Keep going like a girl. Eller som en kille, om man hellre vill det. Eller som en queer. Eller som en människa. Eller som en boss-ass bitch. Jag är ju tjej och jag tycker ju liksom innerst inne att alla ska försöka keep going like me. För att jag är, tro det eller ej, jäkligt bra på att kötta som en tjej ibland. Men jag tänkte att det är ju liksom inte bara tjejer som använder bindor, så att jag frågade Always om det är okej att tolka uttrycket fritt. Att slänga in det man själv är eller vill vara. Och Always bara, woohoo, keep going girl. Men huvudpoängen är alltså keep going like a girl. Kanske för att tjejer är bäst. Men jag vet ju inte. Och jag vet att det är superlätt för mig att sitta här och bara kom igen och våga misslyckas. Men tro mig, det här är en kamp för mig med. För vet ni vad? Jag är sämst på att misslyckas. Inte för att jag är en dålig förlorare. Jag är varken en dålig förlorare eller en dålig vinnare. Men jag tycker bara att det är jobbigt att göra mig själv besviken. Kan vi bara komma överens om att dåliga vinnare är 10 gånger jobbigare än dåliga förlorare? Jag undviker mycket hellre situationer där det finns en liten risk att jag kan misslyckas än att kasta mig in med chans att faktiskt lyckas. Vilket väl då innebär att man är lite dum. För att man går ju miste om jättemycket roliga saker. Här kommer en lista på 3 jätteroliga saker som jag har gått miste om för att jag helt enkelt är för rädd för att misslyckas. 1. Danspass på gymmet. Danspassen ser så kul ut, men jag tycker att jag är för dålig på att dansa. Och då vill jag liksom inte ens försöka lära mig, för att jag vet att jag kommer misslyckas på vägen till att jag har lärt mig. That is stupid. 2. Att söka vissa jobb eller utbildningar. Jag skulle verkligen kunna bara ansöka. Och det absolut värsta som skulle kunna hända är att jag skulle få ett nej. Men det här nejet är så läskigt. Tanken på att gå på en arbetsintervju eller göra ett intagningsprov och få svart på vitt att nej, du är inte bra nog, du har misslyckats. Den tanken är så mycket jobbigare än vad lyckan skulle varit stor om jag faktiskt hade kommit in. Jag suger. Jag är värdelös. Jag kommer dö. Fattig och ensam. Och kall. Brr. 3. Stand-up. Det här är så talande med tanke på att jag faktiskt håller på med humor. Jag anser att det här är YouTube, mitt yrke, har inslag av humor. Jag anstränger mig. Jag vill att mina videos ska vara underhållande och roliga. Men tanken på att ställa sig inför en publik och att publiken kanske inte tycker att jag är kul. Mitt hjärta. Jag har velat testa stand-up i 4 år. 4 år! Jag har bokat in mig på 3 olika gig för att sen dra mig ur 2 veckor innan. Det är så jobbigt. Det kanske är så att tanken på att misslyckas är jobbigare än ett faktiskt misslyckande. Oh, damn girl, that's deep! Men jag tror också att i den här totala livrädslan för att eventuellt misslyckas, då har man lyckats med andra saker genom att helt enkelt glömma bort att man kanske eventuellt kan misslyckas med dem. Här är några saker som jag har lyckats med, trots att jag är absolut jäkla svinrädd för att misslyckas. Jag klippte av allt mitt hår. 2 gånger. Jag blev frilansare, startade enskild firma och sen ett aktiebolag. Och jag misslyckades 2 gånger innan jag äntligen förstod hur man skulle fylla i den här jäkla blanketten. Och så flyttade jag hit, till Stockholm, från Göteborg,
när jag var 19 år. Jag kände 0 personer. Och det är jobbigare än vad man tror att behöva bygga upp jobb, boende och socialt umgänge helt på nytt. Jag kände mig så himla ensam och misslyckad i nästan ett år. Men nu har jag bott här i 4 år och jag är så glad att jag vågade. Inspiration! Så hur gör man då för att keep going? Jag tror att det är superviktigt att träna på att misslyckas. Och eftersom det är så fruktansvärt jobbigt så kan man ju börja enkelt. Köp en skraplott. Och försök att inte bli besviken om du inte vinner någonting. I det stora hela är det också ett misslyckande. Och sen kan man börja stegra sina misslyckanden. Sök ett jobb som du inte kommer få. Men ställ inte in dig på att inte få det. Ställ in dig på att satsa. Och risken är ju då stor att du inte får det. Risken är stor att du misslyckas. Men tänk om du får det då? Ibland kanske man till och med måste testa någonting som är dömt att misslyckas. Bara för att lära sig och känna den känslan. Är ens misslyckanden så himla farliga? Jag menar, det är ju bara drömmar som krossas. Och grejen är ju att om du lyckas, då kommer du framåt, du kommer uppåt. Men om du misslyckas, då stannar du kvar. Du går inte bakåt, du blir inte sämre. Du bara stannar kvar. Och då får man försöka igen. Keep going. Jag tror på dig. Och det var väl det som jag och älskade Always ville prata mer om idag. Misslyckanden. Men nu är det faktiskt så här. Om några veckor så kommer jag göra en till Always-vlogg. Och i den videon ska jag utsätta mig för någonting som jag har drömt om i flera år men aldrig vågat testa. För att jag helt enkelt är alldeles för rädd för att misslyckas. Jag är så himla nervös. Men jag är också så trött på att bara hålla tillbaka. Dags att börja go och keep going. Och så vill man ju vara lite inspåk så säga kan jag så kan ni. Det här vill ni inte missa. Och jag kommer att avslöja på min Instagram om några dagar vad det är som min utmaning är. Tycker ni det är jobbigt att misslyckas? Om ni har roliga misslyckande historier, skriv jättegärna en kommentar och berätta. Kompisar, det här var allting jag hade för idag. Tack för att ni har kollat och tack Always. På återseende. Ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!